glans har jag fött dig. Före morgonstjärnan ur mitt sköte, Herren har svurit en ed, som han aldrig ska ångra. Du är präst för evigt i Melkisedeks efterföljd. Herren är på din högra sida. Han ska krossa kungar på sin vrede stad. Han dricker ur bäcken vid vägen, så lyfter han sitt huvud. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Nu och alltid och i evighet är evighet. Amen. Herren, sade till min Herre, sätt dig på min högra sida. Han vill att man ska minnas hans under. Han ger mot åt dem som fruktar honom. Han vill att man ska minnas hans under. Han ger mot åt dem som fruktar honom. Jag vill tacka Herren av allt mitt hjärta. I församlingen mitt ibland är trogna. Stora är Herrens gärningar. De begrundas av alla som har sin glädje i dem. Han omlar i majestät och härlighet. Hans rättfärdighet består i evighet. Han vill att man ska minnas hans under. Nådig och barmhärtig är Herren. Han ger mat åt dem som fruktar hans namn. Han tänker för evigt på sitt förbund. Sin makt att göra under gjorde han känd för sitt folk. När han gav dem hedningarnas arvede, han sänder svärket trofasthet och rätt. Oryckliga är alla hans ordningar. De står fasta för alltid och för evigt. De fullbordas med trofasthet och rätt. Han har befriat sitt folk, han har stadgat sitt förbund för evigt. Hans namn är heligt och fruktansvärt. Herrens fruktan är vishetens begynnelse. Ett gott förstånd för alla som handlar efter den. Hans lov förblir i all evighet. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Han vill att man ska minnas hans son. Ger mat åt dem som fruktar honom.
Halleluja. Sanna och rättvisa är hans doma. Halleluja. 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 Ni som tjänar honom både höga och låga. Halleluja. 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 Nu har Herren vår Gud den allsmäktige tagit makten. Halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, nu är tiden inne för lammets bröllop. Halleluja, och bruden har gjort sig redo. Halleluja, halleluja. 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 Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Halleluja. Nu och alltid och i evigheter se evighet. Amen. Halleluja. Läsning ur första Johannesbrevet. Var och en som tror att Jesus är Kristus, han är född av Gud, och den som älskar Fadern älskar också hans barn. Att vi älskar Guds barn ser vi därav att vi älskar Gud och håller hans bud. Till detta är kärleken till Gud, att vi håller hans bud. Hans bud är inte tunga, eftersom alla som är födda av Gud besegrar världen. Och detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Vem kan besegra världen utom den som tror att Jesus är Guds son? Så lyder Herrens ord. Detta är den seger som har besegrat världen, vår tro. Denna segervisa proklamation av de första kristna får oss att tänka på trons makt. Tron som enligt Jesus själv kan försätta berg. De första lärjungarna var en handfull människor utan varje form av resurser och inflytande i denna världen. Fiskare från provinsen Galileen utan högre utbildning. Utan kontakter, utan pengar. Inom några århundraden skulle de och deras efterföljare enbart genom kraften i sin tro besegra den väldigaste militära makten i världen, det romerska imperiet och dess förföljelse. Tron segrade bokstavligt talat över förkrossande militär makt, tortyr och förtryck,
tron hos otaliga martyrer gjorde utan vapnen maktlösa. Detta var ett åskådningsexempel för något ännu mer allmängiltigt. Tron på den uppståndne segrar över de onda krafter som står emot Guds rike i världen, inom oss och i vår omgivning, här på vår plats i världen, nu i vår stund på jorden. Tron på den uppståndne är det hemliga vapen som gör oss oövervinneliga. Tron på den uppståndne innebär tron på att han är gudomlig. Jesus är Guds son. Och den som vittnar om detta är den helige ande. Anden vittnade om Jesus redan vid hans dop i Jordan, vattnet. Vid det som hände i samband med korsfästelsen, blodet. I alla de kraftgärningar som han utförde under sina 3 år som vandrande förkunnare. Men först och främst genom uppståndelsen från de döda och den förvandling som den medförde. Apostlarna förvandlades från fega stackare som låste in sig av fruktan för omgivningen till orädda vittnen som gick ut i offentligheten och gick i god för det de sade med sitt eget liv. De skrev under sina ord med sitt blod. Den uppståndne Jesus skänker frid, helig ande, syndernas förlåtelse och evigt liv. Att tro på Kristi uppståndelse är också att tro på sin egen uppståndelse. Som kristen blir jag solidarisk med Kristus i en ödesgemenskap som startar i dopet och som gör mitt liv till en del av Kristi liv. I mitt liv utspelar sig hädanefter Kristi liv, död och uppståndelse. Min biografi blir en del av Kristi livs historia. Detta var meningen med Guds sons människoblivande. Att vi, här och nu, skulle dela Guds eget liv. Gud blev människa för att vi skulle bli gudomliga. Herre, dröj kvar hos oss, ty det lider mot aftonen. Halleluja, halleluja. Och dagen nalkas redan sitt slut. Halleluja, halleluja. Herre, vare Fadern och Sonen och den helige Ande. Halleluja, halleluja. Jag såg ett nytt Jerusalem komma ner från himlen likt
alla släkten prisa mig salig. Stora ting låte den mäktige ske med mig. Hans namn är helig. Och hans förarmade med dem som fruktar honom. Varar från släkte till släkte. Han störtar härskare från deras tronar och han upphöjer de ringa. Hungriga mättar han med sina gåvor och rika visar han domen därifrån sig. Han tar sig an sin tjänare Israel och håller sitt löfte till våra fäder. Att förbarma sig över Abraham och hans barn för evigt. Ära vare Fadern, Sonen och den helige Ande. Såg ett nytt Jerusalem komma ner från himlen, likt en brud smyckad för sin brudgum. Halleluja. Kristus har uppstått från de döda, som den första av de avsomnade. Vi jublar och lovprisar honom. Låt oss komma till honom med vår bön, med allt det vi bär på i våra hjärtan. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Du är våra kroppars och själars läkare. Besök oss och fräls oss i din kärlek. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Ge lindring och mod åt de sjuka och rädda. Rädda dem undan ångest och förtvivlan. Skänk oss alla uthållighet och tålamod under den pågående pandemin. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Hjälp alla som plågas av skräck och förtryck. Och uppehåll de fattiga som ropar till dig. Vi ber för alla som drabbas av våld, krig och konflikter. För människor som drivits på flykt. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Vi ber för djuren som kämpar för sin överlevnad, för korallreven och haven, för de gröna ängarna, vattendragen och bergen. Led oss i ett liv av omsorg och solidaritet med din skapelse. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Vi ber för din världsvida kyrka, för dialog och samverkan mellan kyrkans olika grenar, för allt ekumeniskt arbete, för den gemensamma bönen. Gör oss till trovärdiga vittnen om dig. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Kristus, du sol som aldrig går ner. När dagen lider mot sitt slut kommer vi till dig med vår lovsång
och med vår bön om att du ska skänka din glädje åt våra avlidna. Hör oss när vi ber. Herre, förbarma dig. Alla våra böner sammanfattar vi i orden din son har lärt oss. Fader vår som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkommer ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Gud vår Fader, du som ger oss en glädje som ingen kan ta ifrån oss och är källan till vår lovsång. För oss på dina vägar till det mål som du har lovat oss och lär oss att älska varandra genom Jesus Kristus. Amen. Hjälp oss, o Herre, och samla oss från folken. Så att vi får prisa ditt heliga namn. Herren, välsigna oss och bevara oss för allt ont och föra oss till det eviga livet. Amen.